Bara så ni vet kommer den där skjuta. Den där heta Fredrikssirenen där. Ja. Den kommer skjuta om typ 10 sekunder. Jaha, Du menar här? Ja, ja, det är måndag idag. ja, var redo. För nu, 5 sekunder. Var redo, håll för nu. Det är 3 va? Ja, nu. Om jag... Det är bara ett test. Där sitter den faktiskt. Den där. Träffar låt så mycket. Vad är det där? Var redo, nu kommer det igen.